Du var död. Eller vi trodde du var död. Hä? Ja, det var någon joggare som fant deg ut på åkern med den gamla loven. Och så ringte de politiet, och politiet ringte oss. Vi var med på rättsen och där vaknade vi på brorsålsbordet. Ja, alltså vi må bara få lov att beklaga hela den situationen. Vi måste till vårt försvar så såg du väldigt död. Du vet den dagen jag vaknade på obduktionsbordet? Efter det? Jag har inte kunnat sova på nätterna. Så som att sansen mina har blivit helt annorlunda. Jag kan höra folks puls, liksom. Se med ögonen. Att du inte är det du tror du är. Det klagen en storm om ditt höstens hus. Frågan var jävligt skummelt här, alltså. Judith misstänker dig för allt som har föregått här på Skarnes den sista tiden. Och hon vet inte halvparten en gång. Det är bara något med sådana närdörande upplevelser som får dig till att tänka då, på vad du har och inte har här i livet. Sådan jobb och familj, vänner, dödsfiender, den typen ting. Jag skulle nästan önska att du var mordlös på Skarnes. Det hade rakt något att göra i hvert fall. Topp.